Tjenare och välkomna hem till lägenheten den här gången och våran inglasade balkong. Idag ska jag prova mitt senaste inköp, en ihopfällbar gasolkamin. Det är ungefär 4 grader varmt utomhus, lite varmare här inne, men vi ska se hur mycket den orkar värma. Häng med! Den här kaminen köpte jag på ett ställe som heter gasoltuben.se. Det var en retur eller en demoprodukt så att jag fick den väldigt billigt. Men det som jag föll för var att den är ihopfällbar. Jag får plats med den i en sån här låda som man kan ha under sängen eller i källarförrådet. Supersmart! Så här ser den ut. Ett lock. Och en liten plåt för gasolflaskan. Och här är själva kaminen. MSB har bett alla i Sverige att se till att man klarar sig själv i minst en vecka. Mat är inte så svårt, det är bara att handla på sig ett extra lager. Och vatten är lite lurigare, men dunkar är ju en start. Värme är en annan sak. För här om veckan så var det lite svårt med elförsörjningen i Sverige. Man stängde av ett kraftverk för lite underhåll och så. Och när vi åkte till stugan då så stängde jag av värmen i lägenheten. Då var det några minusgrader utomhus, men när vi kom hem på söndag kväll så var det bara 17 grader varmt i lägenheten. Tänk hur kallt det då hade varit om det hade varit 25 minus ute. Jag får ta 2-3 stycken hjul för att få plats med den i lådan. Men det går väldigt fort att sätta dit dem. Min plan i en kris har alltid varit att åka till Nyköping och elda i vedspisen och ha det bra. Men det funkar inte riktigt så eftersom att vi måste gå till jobbet också. Speciellt min sambo som är lärare, hon har ju ett krisviktigt jobb. Det var därför skolorna inte stängde under pandemin. De var ju tvungna att ha öppet så att man kunde lämna barnen och gå till jobbet om man hade ett riktigt viktigt jobb. Om elen försvinner kommer vi alltså behöva värma lägenheten på annat sätt än via våra vattenburna element. Och jag var lite smart. Det här inköpet har nämligen 2 funktioner. Ett i fredstid skulle man kunna säga och ett annat i kris. Då fäller man ut botten så här och sidostyckena. I några falsar. Och sen några skruvar. Sen är det klart. Och det här är ju så här små vanliga träskruv. Jag vet inte om ni ser här nu, men här skulle man vilja ha en liten bult med vingmutter istället. För eftersom att den är ihopfällbar så kommer den åka upp och ner en del gånger. Och då kommer de här... Man skruvar ett träskruv rakt i plåtprofilen. Och det kommer ju slitas ut naturligtvis. Det normala användningsområdet för den här värmaren kommer nämligen vara att värma våra partytält i stugan. Det är 3 x 6 meter stort ungefär och vi brukar använda det när vi är många och ska äta mat utomhus och det är lite sämre väder. Vi har så litet kök så det går inte att sitta så många fler än 4 stycken inomhus. Sen på vintern så kommer den ligga i vårt källarförråd här om det skulle bli kallt i lägenheten. 6 skruvar här nere. 3 på varje sida. Ska vi ha på det här locket. De här gasolvärmarna finns i lite olika modeller. Den här är ju ihopfällbar, vilket är det smarta med den här. Sen finns det de som är som snygga, som ser ut som gjutjärnskaminer som man ska ha uppe jämt då. Så, nu är den klar. Vi ställer dit gasflaskan här bara. Bränsle kan man ju fundera på. Det finns ju till exempel fotogenkaminer och såna här saker. Men gasol har jag ändå till grillen. Dessutom har de här moderna gasolkaminerna så bra förbränning så man kan faktiskt använda dem inomhus också. Nu har jag den här gasflaskan som jag brukar ha till grillen. Och det finns ju regelverk för hur man får förvara gas. Och i ett inomhusområde så tror jag att det är bara de här små blåa gasflaskorna man får ha. Men eftersom att våran balkong är delvis inglasad. Det är inglasat här, men sen har vi ett par kvadrat utanför här också, där grillen står. Och där är det utomhus. Så den här passar ju bra där. Just det, vänstergängat. Och
Och nu är det här utomhus eller inglasat med god ventilation, men har man inomhus så ska man också se till att man har en gasvarnare också ifall det blir läckage på de här grejerna. Man ska tänka på en liten sak när det gäller de här gasflaskorna. Den här flaskan har jag köpt som sån här pantflaska på Circle K. Men senast så fyllde jag den faktiskt på en gasolmack som kan fylla på flaskor istället för att byta ut. Och det han sa till mig då att ja, men nästa gång så är det dags att lämna in den här för provtryckning. Ja, hur ofta ska man göra det då, frågar jag. Ja, var 10:e år. Så titta när du köper en flaska vilket datum det står på den. På den här står det Next Test Date 2023 på. Och det är inte 10 år sedan jag köpte den här flaskan. Vilket gjorde att jag köpte en gammal flaska. Så man köper en flaska som man vill ha och fylla på. Så det är bra att kolla på vilket datum när den senast provtrycktes. Och så finns det ett litet skydd här också som man kan sätta dit. Så, ska vi prova om det funkar? Där har vi låga. Det finns en sån här liten sparlåga och sen finns det 3 lägen då. 1:an. 2:an och 3:an. Ska se om den tänder upp här ordentligt snart. Varmt blir det. Nu är det så ljust här så det är svårt att se. Men de här blir helt glödgade när det är mörkt ute. Då har vi 4,5 ute och 8,3 inomhus. Jag ställer den där på 3:an så där får vi se hur varmt det blir. Lite specifikationer på den här då. Den här heter, måste jag läsa innantill, DCG 4,2 kW. Jag tror att det är en italiensk kamin. Och den har 3 stycken effektlägen. Det är 1,5 kW, 2,8 kW och på tredje steget då 4,2 kW som den står och värmer på nu då. Och här är det bra varmt. Jag kan nästan inte hålla handen kvar här. Den värmer på riktigt bra. Vi är uppe i 9 grader varmt här inne just nu. Så att det stiger rätt så snabbt. Det ska bli spännande att se hur mycket den här orkar värma i tältet som vi har då. Tänk att det är 10-15 grader varmt kanske på tidig sommar eller sen sommar på kräftskivan. Då kan den här värma på bra i partytältet. Jag ska visa er det tältet vid tillfälle. Det är ganska roligt. Det är en bra funktion man ställer upp så här snabbt som ett sånt här marknadstält. Och sen så har jag fixat en fiffig lösning för att fästa fast den där i altanen. Men det tar vi i sommar. 4,2 kW som sagt. Gasolförbrukningen då. Nu är det här kan det vara en P5 eller P6, 5 eller 6 kilos flaska. Och på lägsta effekten då, 1,5 kW, då drar den 110 gram i timman. Och på det största då, 4,2 kW, så drar den 305 gram i timman. Så att man kan hålla den igång ganska länge faktiskt på en sån här flaska. Det som saknas i den här då, det är, som finns i finare maskiner så finns det de som har fläkt. Men fläkten, ja, man skulle lika gärna kunna ställa en fläkt bredvid som driver runt luften egentligen. Det som också brukar kunna finnas är syremätare som gör att den stänger av sig om syret i rummet försvinner. Den här förbrukar ju syre så att man får se upp så att man inte blir kolmonoxidförgiftad då. Dessutom finns det de med inbyggda gasvarnare ifall det skulle bli läckage i någon slang eller någonting sånt. Så det får man väl sätta upp en separat sån om man ska ha den inomhus. Det skulle kännas rätt så skönt faktiskt att ha en sån. Men fördelen med den här är att den är billig. Den här listar på 1200 kronor och är då ihopfällbar och går att stuva undan och förvara ganska enkelt. Hoppas jag slipper använda den i lägenheten. Men i stugan kommer det bli bra.
Den här lådan som jag har är en vanlig sån här, tror jag den köpt på Bauhaus eller någonting. En sån här låda som man har på hjul under sängen. Så den är 15 cm hög eller någonting, så att den blir väldigt platt när man fäller ihop kaminen då. Gillar du den här videon så tummen upp och prenumerera förstås på kanalen, så ses vi igen nästa gång. Ha det bra, hej då!